När larmet går hos besättningen på ambulanshelikopterna i Gustavsberg utanför Stockholm, då är det bråttom. Nej, du hade tur, ja då så. Teamet har 90 sekunder på sig innan de ska vara i luften. KS kan ta två allvarligt skadade. Kan jag få en IFO-spruta? Så stor som möjligt. Larmcentralen uppger bil upp och ner i diket och två fastklämda. I helikoptern finns läkaren Karin Sedig och hennes team. Ja, landar framför helikoptern. 9-8 kom. Ja, 9-8 landar. Det framgick omedelbart på plats att det var två patienter det handlade om, inte fler. Som jag tror att vi från början hade fått intryck av att det rörde sig om. Kom in. Vi börjar med att flytta de här dit på. Om vi har anledning att tro att patienten kan ha skadat sin nacke eller rygg, så ingår det ju då i våra arbetsuppgifter att stabilisera. Och det är därför vi sätter på den här nackkragen på honom. Vad vi då inte visste, det var att han hade alltså bitit sig partiellt genom läppen. Och när den är ju hård och bred, den här kragen, så kom det att göra honom väldigt ont i underkäken. Så att då har han varit utsatt för det som kallas då högenergetiskt våld. Och därför så försöker vi att stabilisera honom på alla sätt och vis och få honom att ligga i ro så att eventuella skador inte förvärras. Du trycker in min haka och det är jävligt ont. Det är tredje gången jag säger det. Mannen som är lättare skadad får åka vanlig ambulans till sjukhuset. Teamet jobbar på för att få in mannen så fort som möjligt i helikoptern. Än så länge vet man inte hur skadad han är. Vi gav ju honom läkemedel av olika slag som vi gör med så många patienter. Men just den här patienten behövde också i tillägg rätt så stora doser. Och då fick han det. Jag hade varit där och fipplat. Till på en gång. Tala om vad vi kommer med. Ja. Vi har väldigt livligt här bak, kan jag säga, men vi har det ändå under kontroll. Ja, är det någonting speciellt du vill ha framfört där? Jag tror det är oro trots stora mängder läkemedel. Ja. Jag vet inte om det var för att han hade ont eller att han märkte att vi lyfte, att han var rädd för flygningen. Eller vad. Orsakerna kan vara många, men han blev väldigt orolig. Och det tog sig motoriska uttryck, det vill säga att han vevar och står i här. Vi ska ha en ordentlig respekt för att det finns ett antal blodsjukdomar ute i samhället. De kan också smitta genom att
att stänka så att man får det i ögonen och i munnen och så. Det bör man skydda sig för. Jag vill inte ha någon blodstöd på mig. Du kan skicka fram mig då. Du har det i fickan. Du har mig. Han behövde många läkemedel och ganska mycket av varje sort. Läkemedlen tycks inte få 100% i effekt. Patienten är fortfarande orolig. Från helikoptern har man nu förvarnat sjukhuset och lämplig medicinsk kompetens är nu samlad. Han är väldigt motoriskt orolig. Han har haft utan 200 katalar. Jag har haft slagsmål i maskin. Underben. Har han ont i? Klagar han på att plasten var vaken? I ansiktet här är också svårt att bedöma. Just det, men han har hållit andning och cyklar. 1, 2, 3. Traumateamet kollar igenom patienten på ett betydligt mer omfattande sätt än vi har kunnat göra på olycksplatsen. De är specialister på olika saker och så att det blir ju det ändliga omhändertagandet. Och ett halvt lens. Till och med vad han vill alltså. Till och med 15. Vi har brottats hit. Vem är det som har akut? Ja, när vi fick det här larmet, då sände SOS Alarm besked via Mobitexen att det var en skada åstadkommen av yxa. Ja, när man förlorar rejält mycket blod, då påverkas cirkulationen. Blodtrycket sjunker, hjärtat slår på som en stångjärnshammare för att kompensera för att trycket sjunker. Men till slut så orkar ju inte systemet med det heller. En glasskiva som han har tappat och som har skärt upp armen. Och så fort det släpper så bara sprutar det ut blod. Ja, han har 70 tryck. Kolla. 70 tryck. Så det går längs med så här alltså? Jag har inte riktigt fått grepp om. Det känns som att såret är hela vägen. Nej, det första intrycket är ju att det här är verkligen en rejäl skada. Nu rinner det fritt in under din där, ja. Det ska ju inte smärta. Ja, det ska vi göra alldeles riktigt. Peter, har du någon känsel i dina fingrar? Känner du min hand här? Känner du handen där? Jag drar upp den där. Det satt ju en livrem som stoppade blodflödet. Det var väldigt klyftigt att sätta dit den. Och den bytte vi ut mot en av våra egna blodtrycksmanschetter. Annika? Ja. Var det bättre när du fick lite morfin? Oj. Det var en djup skärskada som hade tagit all mjukvävnad. Kärl och nerver och muskler och fettväv och allt vad vi har där på insidan av skinnet. Ända in till benet. Så. Och så lindar vi runt här. Ja, kanske en rescue-flagg. Samtidigt får Anders Lindberg ett larm om att någonting har hänt på Mjölkö. Larmcentralen ger Anders ytterligare information om att det är en pojke som ramlat från en studsmatta. Finns det någon ingång här, Gunilla? Ja, jag tror det i alla fall. Annars parkerar vi här borta. Ja, jag vill bara 6 år. Jag väger inte så mycket. Claes, du kan ju göra ordning och raka på adressen då.
vet hur det går till när de trillar där. Det är ju fullständigt handlöst. Det finns ju ingenting som skyddar dem. Men det är jättebra att det inte pirrar i fötter och ben och sånt där. Ja, tack. Det är ju alltså att misstanken om neurologisk skada just nu är ganska liten. Men vad vi gör nu är ju för att förhindra att det förvärras. Om det nu skulle finnas en förskjutning i nacken. Följer du med in? Så vi packar ihop honom efter konstens alla rätt. Du ska få åka till sjukhus med helikopter. Och jag följer med dig då. Följer mamma med. Men han var ändå i hanterbart skick. Men så är det ju så med småbarn. Det är svårt att värdera symptom på småbarn. Det är ju som att vara veterinär nästan. Då är det bättre att ta det säkra för osäkra och ta honom till sjukhuset för observation. Har vi någon suppar? Ja, nu har du det. Jag tror att en Alvedon-supp skulle inte sitta fel. Det kan nästan ta kragen, Jonas. Mamma! Var är mamma någonstans? Här, gubben. Här är pappa. Håll stilla huvudet. Du får inte röra på huvudet. Jag var på studsmattan som han, inte på... Nej, det var på den där. Jag tror att... Nej. Han landade inte på marken. Utan han landade på den där, men... Det räcker ju alltså om han landar fel. Försiktigt. Noah, du måste ligga alldeles still med dig. Så kommer Gunilla här. Hon kommer med en krage att sätta på. Anders vill inte att pojken ska röra sig för mycket. Det skulle kunna förvärra en eventuell skada i nacke eller rygg. Ja, den är lite besvärlig. Om ryggmärgen skulle vara skadad är risken stor att barnet skulle kunna få men för livet. Till exempel en förlamning. Hur ont är sidan när ni går här bak? Jag tror vi måste lägga honom platt på ryggen. Vi kan ta kragen sen när vi har lagt honom på bakom adressen. Då. Nu måste jag hålla i lite. Du hade tryck nu, ja då så. Så 70 tryck. Karin fortsätter att hjälpa sin patient. Känns det bättre? Om en patient har blött mycket eller vi misstänker att det är på det viset så är vi ju extra observanta på att vi har ett adekvat blodtryck. Så det kontrollerar vi då med jämna mellanrum. Nu har vi fått stopp på den här blödningen i alla fall temporärt. Det här som är så hårt här, det är en blodtrycksmanschett som vi har stoppat blödningen med hjälp av. Och nu ska vi lasta dig och så flyger vi dig till Södersjukhuset, okej? Okay? Du kan följa med droppet då. Jajamensan. Ett, två, tre. Det är klart att när man har fått en så pass omfattande skada som det såg ut att vara på plats så är det ju klart att jag vill få in patienten till den som kan åtgärda det här. Och det är ju en kirurg. Du har inte skadat dig på något annat sätt? Nej. Är du frisk och kry för övrigt? Har inga allergier? Ja, du hade 120 i sista tryck, va? Sös, tack. Gärna lite fort. Han har ont och han är adekvat rädd för vad som har inträffat och vad det ska bli med det här. Sådana faktorer sätter sig på människans både kropp och själ. Till akutmottagningen kommer de att veta var han är exakt. Jajamensan. Patienten blödde trots att vi hade blodtrycksmanschetten väldigt hårt åtdragen. Det hjälpte inte helt och hållet.
Anders och Gunilla har nu lyckats få på nackkragen på pojken. Det kändes ganska okej, va? Jättebra, tycker du. Och nu gör vi så att nu tar vi den här matrassen och så lägger vi den runt dig. Och så kommer vi pumpa så att den blir ganska hård. Så då. Var det någon pumpmat? Jag lyfter lite så. Samla den. Ja, vi lämnar den. En, två, tre. Och då var det ju så att nackkrage och sen så vakuummadrassen bara för att hålla honom still. Han ville ju ogärna bli rörd vid överhuvudtaget. Han tyckte det var ganska skönt att ligga där. Ja, det visade sig. Mm. Du har inte hört något mer? Ja, jo, de åkte in och hämtade honom medan vi fortfarande var kvar. Så, ja, så åkte pappan in och hämtade dem. Så efter 2 timmar var han ju färdigbedömd och röntgad och klar. Det var ingen skada på nacken. Nej. Så är det bra. Okej. Okay. Han är ganska borta, tror jag. Peter? Ja, då så. Patienten har fått sövande och smärtstillande medel och har somnat in. Oj då, hörni, nu har vi gått igenom allt här. Det har fortfarande inte gått att få stopp på den omfattande blödningen i armen. Ja, 1, 2, 3. Ja, men då tar jag. Alltså, armen, du håller kvar där. Jag håller den. Fine man. Ja, vi fick han här. Ja, får jag. Absolut. Du har en plånbok och ett körkort som ligger löst. Jag står på armen nu. Jag kommer med Peter Reisner. Han är född 66 och har alltså jobbat med ett bygge av något slag och fått en glasskiva som har trillat ner från viss höjd och skurit upp armen här i armväxtnivå. Det är en omfattande sårskada, det blöder kopiöst. Vi har ju också haft stasat, vi har släppt 4 gånger och det går inte, då bara rinner det alltså. Han hade ingen känsel i handen. Ingen känsel i handen? Nej. Och han rörde inte på fingrarna heller på uppmaning. Nej. Och det var innan vi gav drogerna. Det var innan? Ja. Det var så vi tänkte. Vad det kanske inte är bra att få in lite. Ja, kärlkirurg. Och sen med handkirurg om du nu är nervskadad också. Jag ska se om man kan få någon känsla av var kärlet ligger. Har vi några stora kompressor? Nu måste man försöka sy ihop så mycket strukturer man kan. Och det är ju kärl för sig och nerver för sig. Och det är ju ett mikroskopiskt smått arbetsfält de har. Allting måste man titta på i mikroskop när man opererar. Det tar lång tid. Då och då håller ambulanspersonalen föreläsningar om sina erfarenheter. I det här fallet om en mirakulös räddning. Det var en man, född 1967. Han var i gott mod. Lite förfriskad. Och man var på väg hem ifrån någon fest, vad det nu var för någonting. Och det var 3 stycken kompisar som satte sig på en 4-hjulig motorcykel.
och skulle ta en genväg, tror jag det var, över ett sund. Ungefär vid ett tiden så hände någonting. Man körde igenom isen. Det är ingen som har sett det här. Däremot var det en man som råkade gå upp och höra någon skrika på hjälp. Strax efter klockan ett. Av en ren slump så råkade det vara så att Tommy hade gjort något den dagen. Vi har alltid haft problem när vi ska utbilda dels de som sitter på larmet och förstå hur svårt det är att verkligen på natten hitta rätt hus, hitta rätt personer. Så därför hade jag gjort lite försök med en kamera som jag hade satt på min hjälm. Med en bandspelare som stod vid sidan om. Så det här är första kvällen, första gången som jag har fått igång den. När det här uppdraget kommer. Och nu är det realtid. Hela vägen ända fram till patienten. Lägg märke till just det faktum att det är en dokumentation av pilotens arbetsmetodik och pilotens arbetsmiljö. Och vi kan också se, om man tittar efter, så ser man hur han rör sitt huvud, hur han rör sina händer. Och det är rätt intressant. Kan vi släcka ljuset framför oss? Larmcentralens information till helikoptern lyder: uppgiftslämnaren har hört rop på hjälp från en oidentifierad person ute i kolmörkret på isen. Besättningen på helikoptern består av Tommy, pilot, Annika som är navigatör och sjukvårdare och Olav, narkossköterska. Började västerifrån emot det där sundet. Och sen när vi sitter där och lyser med sökstrålkastaren så säger Annika att det lyser under isen precis där vi flög förbi. Och då förstår man ju att det är nog någonting som har gått igenom isen här. För man såg att det var lite som uppbruten is. Men det var där inget hål. Utan isen ligger kvar lite här och där. Så Ola, han har ju under tiden vi flyger ut och satt på sig sin den här selen. Så att han öppnar dörren och så går han ut på landningsstället. Och så lägger han sig där. Och så flyger vi in och då så, utav vinddraget från helikoptern så börjar isen att flytta på sig. Och då så ser man han, killen, ligger där upp och ner med huvudet under ytan då. Besättningarna på helikoptern har utvecklat en metod för att plocka upp nödställda ur vatten. Man kryper ut på landningsstället och försöker därifrån att dra patienten upp ur vattnet. Och Ola tar tag i han och så vi drog bort han en bit tills vi trodde att vi kunde ställa ner så att vi står nere med bägge skidorna. Även om vi inte landade så att säga, så jag fick ju hovra hela tiden. Under tiden så klättrar Annika bak och hjälper Ola att dra in på nödstället. Och under tiden då, när vi flyger, dels när jag står på isen så är det ju ett ohyggligt snack på radion. Och SOS vill ju veta liksom, hur många enheter ska vi skicka? Är det någonting överhuvudtaget? Brand är ju på väg dit. Dykare från Kungsholmen är på väg dit. Ambulanser är på väg dit. Den som normalt sett sköter all kommunikation, Annika, hon är ju tvungen att sitta där bak och hjälpa till. Så jag försöker så gott jag kan där och förmedla det lilla som jag vet. Helikoptern åker mot Karolinska sjukhuset med en patient vars prognos verkar vara ytterst oviss. Han har ingen egen cirkulation, han har ingen andning, vida ljusdelar pupiller, GCS3, han har aspirerat. Och enligt alla de kriterier som vi har när vi lär oss i skolan så är han död. Klockan 01.55 landar man på KS och man konstaterar där när man kommer in med honom att han har en rektaltemperatur på 21 grader. Väl där så sätter man igång hela processen att återuppliva honom. Efter knappt en timme och 40 minuter så är man färdig med honom. Och då har han en temperatur på 36 grader. För det är också viktigt att man inte värmer upp dem för högt. Då kan de skjuta över och bli hypertermia istället. Arbetsprov,
Den 24 första arbetsprovet var helt utan anmärkning 4 dagar eller 5 dagar efter olyckan. Den 12 andra så hade han normal lungbild, han hade ett normalt EKG och i maj sen är han helt somatiskt återställd. Han har inga sekveler whatsoever. Så det är ju rätt lyckosamt. Det är ju sådär när det går bra. Är det rimligt då att vi riskerar våra liv eller riskerar andras liv för att utföra ett livräddande uppdrag? Ja, om man tittar då till att den här verksamheten räddar liv, och vi har kanske räddat då ett 20-tal, där vi kan säga att de här individerna skulle inte ha överlevt om inte vi hade varit på plats. Vi kommer att fortsätta sådär ett tag till. Men vi har ändå blivit mer och mer medvetna, tyvärr då på grund av de olyckshändelser som har varit, som gör att vi jobbar vidare på säkerhetsfrågorna. Brandförsvarets dykare hittar sedan de två andra personerna. De hade gått genom isen med den fyrhjuliga motorcykeln och sjunkit till botten. För dem stod inte livet att rädda.